Vad säger ni? Alltså det här är så absurt. Jag har aldrig varit med om det här förut egentligen. Det är så här. Jag sitter bara så här. Och när det är klar nu så vet jag inte vad jag ska säga. Det är mer än så här, oj, när börjar festen? Är det backstage? Otroligt kul. Det känns så äkta. Det gör ingenting att du sjunger lite falskt. Det hör hela Sverige också. Men du är ju så, förbannat entertaining. Alltså, jag är kär i dig. Jag kan bara säga en sak, Karin. Där är riktigt väl menat. Du vet vilket fan jag är. Jag tycker du är fullständigt grym. En sån kolossal talang. Men nu var det så att du gick inte raka vägen till finalen. Och det är ett läge för dig att fundera på hur du kan skärma tv-tittaren lika mycket som du skärmar mig. Och det finns en grej du tycker du ska börja jobba på. Och det är att du inte ska bli för introvert. För det blir för mycket av jassen och för mycket av funken när du står och gräver ner i mikrofonen. Du har så vansinnigt mycket energi och du ska äta kameran och inte hålla på och snobba dig framför den. Det måste du börja jobba på. Då tror du kan vinna över svenska folket lika mycket som mig. Jag önskar att de där hemma kunde känna stämningen här inne när du drog igång den här låten. Det gungade fullkomligt och taket lyfte. Det var riktig partystämning. Och för mig så kändes det som att jag faktiskt var på en konsert, vilket var riktigt roligt. Du tillför glädje, du har en grym röst. Jag ser verkligen fram emot att få följa dig under hösten och jag hoppas att tv-tittarna röstar vidare dig. Tack.